Det är snart 12-slaget. Du måste vara med, Gunnar. Kom nu då. Jag kommer. Jag ska bara skrota bilen först. Varför då? Ja, det är ett nyårslöfte. Förra årets alltså. Jag vill bli ren. Jag har 7 minuter och 14 sekunder på mig om jag ska lyckas hålla det. Nu? Men du kommer väl knappast hinna skrota bilen? Nej, nu. Men jag hinner avregistrera den och skaffa hämtning. Inga problem. Allt finns på nätet. Nätet? Kan du sånt? Jo då, det har blivit så enkelt och smidigt så. Till och med jag kan använda det. Kolla, jag hittade precis sidan här. Transportstyrelsen. Här, avregistrering. Det är bara att klicka. Jättebra. Hoppas bara att du har e-legitimation också. Skynda dig nu. Champagnen är framtagen. Hallå, vad sa du sist där? E-legitimation. Vad är det?